Hej, välkommen tillbaka. Kameran blinkar redan rätt för mig här så att jag får göra ett snabbt intro. Det är egentligen dags att kapa upp golvet för klan. Jag vet inte vad jag gjort det förrän buren var inne för att jag var lite orolig över den strukturella integriteten så att säga. Men nu när buren och allt är här då känns det lite bättre. Så det här är ju inte så avancerat egentligen. Det är bara kapa upp golvet så vi får plats med kran. Sen är det lite special med kran. Men vi tar det när vi kommer dit. Och sen ska jag vilja avsluta videon med att kran i alla fall hänger utav sig själv så att säga. Så att drivlinan är komplett. Så att innan kameran är upp helt där så går jag väl och hämta största rondellen jag har och sen är det bara berge kräpe. Tjoff, då var det golvet borta. Jag kände inte att bilen gled isär heller när jag kapade, så det är ja, bra. Så nu är det ju dags att få dit kardan. Och problemet vi har med kardan är att utgående är ovansidan golvet och ingående är under golvet. Så att det måste ju vara liksom en lutning på kardan ner så här. Och spontant så ser det ju ut som att det behöver luta jättemycket. Men det är ganska långt emellan så själva gradantalet blir inte så illa liksom på grund av längden. Men det är fortfarande ett problem för en original kardan. Så att vi ska gå igenom lösningen här borta. Så här närmar oss. Här har vi en kardan ifrån en... Ja, samma bil som bakaxeln kommer ifrån, så jag antar att det var en E46-330. I framkant har vi ju hårdskivan, och sen har vi en universalknut. Och sen har vi den här till bakaxelkrumpen, de heter R-Zeppa-knutar. Och den andra kran som ligger här, det är en kran från en, vad jag tror är en Volkswagen Transporter, fyrhjulsdriven. Som jag fick ut av en polare. Och som ni ser så har den en R-Zeppa-knut på ena sidan. En R-Zeppa-knut i mitten och sen ännu en längst bak. Så problemet med originalkardan, förutom att längden inte stämmer nu, men vi låtsas som att den faktiskt hade varit rätt längd. Det sitter i den här universalknuten. Så hade det varit en till universalknut på den här sidan, då hade den här biten gått att balansera ut med sig själv i princip. Om man har vinkeln på den här knuten, samma vinkel som på den här knuten, fast tvärt emot. Då tar de ut varandra till en gräns. Men när man bara har en knut, då har man ingenting att balansera ut den med. Så då blir den i princip en enorm vikt. Så istället för den här som har en U-knut så har den här en till sån här R-Zeppa-knut i mitten. Så R-Zeppa-knutar är bra för det här syftet för att de inte behöver balanseras ut, eller vad man ska kalla det. Utan de bara gör sin egen grej inom sig själv. Man kan ha en vinkel där och en vinkel där och de är fortfarande liksom okej med att vara osams med varann. Och de här knutarna är ju ingenting som byggs av biltillverkarna utan det är ju förmodligen... sånt som de beställer in och sen monterar ihop. Så vi har tur nog att den här BMW-knuten är exakt samma knut som den där transporterknuten. Vilket gör att den här kardanbiten går att bulta direkt på BMW-lådan, eller bakaxeln. Så vi har den här knuten här bak som bultar direkt i axeln. Vi har en R-Zeppa-knut här istället för en vanlig U-knut så att den här kan chilla i vilken vinkel den vill, oberoende av de andra två. Och sen har vi den här främre som den kommer inte användas utan det vi gör är att vi kapar BMW-kardan här någonstans och så kapar vi den här kardan här någonstans och sen då sätter vi ihop de här i där längden stämmer överens.
Så i grund och botten var problemet inte mängden med vinkel. Det var bara att vinkeln inte gick att balansera ut i princip. Men nu är det inte ett problem. Självklart vill du inte ha liksom 45 graders vinkel på kardan, oavsett om liksom det är fysiskt möjligt. Så att därför, när motorn monterades, så tiltade den neråt 3 grader i bakkant. Bakaxeln ska jag även justera lite grann, så jag kan tilta upp den 1 grad i princip utan att göra någonting. Då tjänar vi ju ungefär 4 grader, vilket inte låter mycket, men det blev inget mer jobb att tjäna ihop det, så att det fanns ingen anledning att inte göra det. Men det är i alla fall planen för lösningen på det här, och jag tror att det kommer funka skitbra. Enda nackdelen är att om den här första biten skulle gå sönder utan anledning, så måste jag bygga en helt ny. Men om det händer så kanske man kan få en custom kardan gjord utan någon som faktiskt kan. Så första problemet med att sätta ihop de här två är att transporterkardan är mycket större än BMW-kardan. Så för att lösa det problemet så fixade jag några ringar. Så planen är att sätta ringarna på BMW-kardan så här. Någonstans typ. Svetsa fast dem. Sen sticka in dem i det här röret. Då får vi både stöd utav ringarna. Centreringen. En annan fördel är att vi kan faktiskt borra hål i den här kardan i bakkant här och punktsvetsa den här biten också, så att vi får inte bara en svets som håller ihop rör, utan vi får två. Så ganska simpelt. Det enda luriga egentligen är att veta hur långt in och ut i det här röret vi ska sätta den här kardanbiten. Den här inre ringen spelar inte så stor roll. Den ska alltid sitta, den tänker jag sätta längst ut oavsett, så att den sitter ju bara här. Men den främre måste ju sitta precis där det här röret slutar, så att beroende på hur långt instick vi har, så vet vi inte vart på rören den ska vara. Jag sätter fast den här bakre ringen, låter den här främre vara lös så att den kan glida fram och tillbaka här. Sen försöker jag måtta in det här i bilen. Jag sätter dit främre kardan och grejer, och sen typ höftar jag stödlagret vart det ska sitta någonstans. Och sen när det är ihoppunktat, då kan jag ta lös allting och sen svetsa det ordentligt. Så jag tror vi börjar så faktiskt. Så jag satt och provmonterade lite grann och inser att det här är ett perfekt tillfälle att visa hur vinkeln blev på kardaner. Som ni ser, inte alls så kraftig som man kan förvänta sig. Så nu har jag faktiskt mätt in att den första biten av axeln här, den som är bultad i lådan, vilket i princip är en förlängning utav lådans axel, som i sig är en förlängning utav vevaxeln på motorn. De är alla i nivå med varandra, så att den här biten här, den är ungefär där den ska vara. Den här, så det är efter det här problemet jag börjar, och som sagt, vinkeln på axeln är irrelevant egentligen, det är vinkeln på knuten som är viktig. På den här sidan, då skillnaden mellan den där axeln och den här axeln, det är 1 grad. Så den här sidan är ju, det är ju original spec. Men det är ju på den här sidan dock som saker och ting börjar bli lite spännande. Och nu får jag komma ihåg först och främst att axeln är
inte riktigt i nivå för att, eller rättare sagt, den är inte i det läge den ska vara, för jag har inte kommit dit än. Så att det försvinner en grad eller två, jag kommer inte ihåg, jag kollade på det tidigare. Men i alla fall så är kardan i ungefär 88 grader, medan utgående, eller ingående rättare sagt, på bakaxeln är 95 tror jag det var. Så vi har 88 och 95, och det är en skillnad på 5, 6, 7, 8 grader. Och 8 grader, det är faktiskt inte så illa. Folk som jag har pratat med säger att allting under 10 är mer eller mindre ja, fullt godkänt. Dock var det i förhållande till sån här universalknutar, inte sån här LZEPA-knutar, vilket jag inte kan hitta någon riktig information om, men man ser ju med bara blotta ögat att det är inte så jävla illa, att det här kommer funka hur fint som helst. Förmodligen. Aj. Flexa golvet? Nej, inte det här golvet. Det skulle väl inte. Plocka bort bud. Nej. Ah! Oh, det är en krok idag. Käften. Ja, just ja. Den här special. Man måste smyga in den så här. Sen är jag uträknat långt. Det var inte så att jag totalt glömde bort hur jag skulle få dit och på honom och sen då. Mm. Hur blir det där sen när du har faktiskt? Jag har provat faktiskt. Det går att ta neråt. Jag har provat. Jag så fort jag insåg det där, jag bara nej. Och sen då. Nej, men du är inne och satt dit den här. Nej, det gick. Okej då. Och då gör det inget. Men fuck off! Då kan vi officiellt säga att vi har en kardan i bilen. Jag tror till och med det är så att om jag tar tag i stolpen och knuffar bilen framåt. Helvete, kolla. Rör sig. Han blev lite tung den här jäveln, men jag menar, det är inte så mycket att göra åt den saken. Det är bara någonting vi får leva med. På plussidan däremot så är han definitivt så centrerad han tänker bli. Och han sitter fast så bra han tänker sitta fast. Så att... Med tanke på de karaner vi har kört på tidigare projekt så är jag inte orolig över den här trots effekten faktiskt. Någonting som jag inte filmade lika mycket av dock var den här stödlagerhållaren. Den här biten kan ni ignorera, det har ingenting med stödlager att göra utan det är bara med jag som leker med för att lägga in golv här i framtiden. Men så lösningen var, jag svetsade, ja nu syns det dåligt, men jag svetsade plattor på vardera sida utav golvet för att det finns, om ni kan se här bak.
kanske det som märkt, men det är typ en några barkbitar eller ja, tidigare barkbitar här under. Så jag lockade för dem och sen då blev det en lite udda specialare med själva stödlagret. Originalfötterna på stödlagret var total katastrof. De var inte symmetriska, de var vinklade åt alla håll, de var... Det var liksom, gick inte att arbeta med, så att jag bara tjup, kapade av dem. Sätt som bit vinkeljärn på undersidan lagerhållaren. Och sen... sen bara böjde till något plattjärn som vi svetsade i sidorna sen, så att anledningen till varför jag inte filmade var för att jag höll på att bråka med det här så länge, så jag blev lite frustrerad, så att jag ville bara få det gjort i slutändan, men ja, ni vet hur det är. I slutändan, efter allting jag sagt och gjort, så den här, slog huvud i buren. Den här vinkeln är ju inte alls allt för dålig faktiskt, och faktum är att jag kommer inte ihåg vad vi sa, vinkeln blev på knuten här bak förra gången. Men jag mättade den igen nu efter att allting är ditbultat och nu är den 6 grader. Jag är rätt säker på att den var mer förut, men nu är den 6 grader på knuten. Vilket är klart godkänt för, ja, med tanke på att den börjar ovanför golvet och slutar under golvet. Så vi kan väl se kran som en done deal avslutat. Nästa steg för mig är att lappa ihop golvet, men det kommer jag inte hinna klart med innan den här videon ska ut. Och det känns som att den här videon är lite kort, jag kan ha fel, men om den är lite kort så klistrar jag väl på några random bitar från andra grejer som är förmodligen helt osammanhängande. Men skulle det råka vara så att den här videon faktiskt är typ en normal längd, då syns vi helt enkelt nästa gång. Jag ska fortsätta som sagt lappa ihop golvet här så att vi kan få dit lite spakställ och grejer. Det är definitivt nästa steg, för efter det då kan vi i princip explodera isär allting igen och verkligen lägga i högväxel här, för att vi har inte tid och se omkring. För vår annat görlista just nu är ganska packad, om man säger så. Jag ser, jag måste uppdatera lite grann. Det är någon grunka som är avslutad här, men det är fortfarande bra med saker att göra och vi har som sagt inte mycket tid att göra dem. Men som sagt, i den här klippet typ mitt i en video så klistrar jag väl på någonting nu efteråt. Om inte så då tackar jag helt enkelt för mig för den här gången. Och sen då får se nästa gång kanske om vi bygger lite golv och hittar på någonting annat kul. Was not
Oj, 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 oj.